Med tanke på händelseutvecklingen i världen och nu senast i Sankt Petersburg så är titeln på boken Ledarskap i osäkra tider särskilt aktuell. Ja, det är Nils Bildt, entreprenör och företagsledare, som har skrivit boken. Bror också till före detta stats- och utrikesminister Carl Bildt, både här hos oss den här morgonen. Varmt välkommen. Och du har skrivit förordet också. Jag har faktiskt skrivit hela förordet på två sidor, så att det är en insats som inte ska underskattas. Det ska, precis, man ska inte förringa den. Ska du få börja här också, Carl, och med fokus på Sankt Petersburg. Mm. Vad är dina tankar kring det? Illa självfallet, det ligger nära oss. Sankt Petersburg är liksom eller två stenkast må hända på andra sidan Östersjön. Terror är ju någonting vi lever med, har levt med mycket länge. Man ska inte överskatta det här heller. Vi lyckas hålla detta på avstånd relativt väl, men då och då inträffar det. Och Ryssland har ju ett problem, det ska man inte glömma. Nordkaukasus har vi säkert dödsoffer varje vecka, det är bara det vi läser aldrig om i tidningarna. Centralasien, mycket betydande problem. Så att tragiskt, förfärligt, men inte alldeles förvånande. Säger Nils? Nej, men det är ju... Vi lever ju tillstånd nu när vi inte riktigt vet. Alltså, mycket har kännetecknats av att man tidigare visste vad som skulle hända. Men nu är det ju liksom, som vi talar om i ledarskap på osäkra timmar, tidigare krigstimmar. Alltså, man vet det, man ser inte. Men det helt plötsligt bara händer det. Mm. Och det är det vi måste förhålla oss till. Jag kan inte glömma, vi är... För 100 år sedan i Sankt Petersburg pågick den ryska revolutionen. Det hade just gått igenom februarirevolutionen. Lenin togs av den tyska generalstaben via Stockholm till Sankt Petersburg för att skälpa allting över ända och orsaka kaos. Och det blev kaos, inbördeskrig och någonting som påverkade oss under väldigt lång tid. Så att osäkerhet i Sankt Petersburg är kanske ingen jättenyhet. Det känns som att den här boken skulle kunna ha skrivits i alla tider, när som helst, eftersom tiderna känns mer eller mindre osäkra. Men tillbaka till det här med krigsdimman som vi lever i, för det är ett centralt uttryck i boken. Ja. Vad är krigsdimma? Ja, det är grundat av en militär teoretiker som heter Clausewitz. Men alltså, man lärde sig ju på handelslära, man säger kalkylera risk. Man kunde säga 70% sannolikhet är och sånt där. Va? Men i militära så talar man om krigsdimma, det vill säga att man inte vet. Det är liksom dimma, det är mörker, det är okända förhållanden. Men man står där i alla fall och man måste ändå agera trots det med ett antal förhållningssätt. Så det är ett beskrivning av ett tillstånd som är mer och mer påtagligt. Inte bara i krig utan i all planering. Men alltså nu är ni ledare på olika sätt båda två. Och ni kanske har det mentala, liksom, den mentala inställningen till att vi alltid lever i någon slags krigsdimma. Men är det inte så att för oss vanliga människor så känns det ju osäkrare än någonsin? Ja, det är ju så till exempel. Du har säkerligen planerat den här morgonen, hur det ska gå till. Och så plötsligt händer det saker och ting som det här nu. Och då får man agera om. Alltså man måste ju planera och planera, men var beredd att planera om. Om det händer, vad gör vi då? Om fast nu pratar händer, du om det så? Lilla perspektivet. Jag jo, tänker att människor är rätt desperata i det stora perspektivet. Att det känns som att det är stökigt i världen. Jag tror att det snarare är tvärtom. Att nu är vi tillbaka till normaltillståndet i historien och världen. Att det är rätt osäkert i olika hänseenden. Men vi har gått igenom ett antal perioder som har varit lite mer stabila än vad det historiskt brukar vara. Vi har vant oss vid detta. Vi har vant oss vid att det är mer beräkneligt, mer möjligt att förutse, mer möjligt att känna trygghet. Mm. Men historien är en rätt stökig process. Mm. Och när vi har både politiska och teknologiska faktorer som omvälver, går tillbaka 100 år sedan, som sagt. Hela Europa befann sig i krig, kaos, revolution, omvälvning. Nu är vi tillbaka. Jag brukar säga som en parallell. Vi är tillbaka till 1800-talet. Då var det så här hela tiden. Om vi flyttar oss fram till nu ändå. Alltså, ja, och det kan vara tillbaka. Det var kul. Det var inte planerat. Vad krävs av en ledare för att hantera den situation vi då är tillbaka i, som Carl säger? Ja, när man inte ser så mycket så får man ju lyssna desto mer. Ja. Och du får lyssna väldigt mycket på dina anställda och dina kunder. Och det gäller framförallt att lyssna på det som är de avvikande observationerna. Alltså 100 förstärkande observationer är värt väldigt lite. Men den avvikande observationen, det är den man ska vara observant på. Sen när alla inte ser, men ändå måste agera i den här dimma i alla fall eller osäkerhet, så måste du skapa en kultur som gör att folk vågar ta ett steg framåt.
För det blir ju aldrig riktigt rätt som man tänkt sig. Och då måste du ha en kultur som gör förlåtande för misstag, som accepterar misstag. Ja, det är okej att gå framåt, det blir lite fel. Men gör om det och gör det lite rätt nästa gång. Och du måste själv som ledare egentligen vara ett föredöme. Och gå i spetsen för att göra misstag så alla andra vågar. Annars så står ju organisationen still i dimman. Och så tror jag du måste vara mycket öppen i tankesätt och planering. Om det händer, ja då gör vi så. Om det händer, ja då får vi göra så istället. Och sådär, så att du har en redskap att agera när det inte blir som du har tänkt dig. Men nu tänker du väldigt mycket ur ett företagsperspektiv. Ja, jag tror det var så du frågade. Såklart. Ja, nej, men alltså det, och det får du gärna göra. Mm. Om man tittar på ett politiskt perspektiv, ja, är det tillämpbart då samma strategier för ledare? Delar av det är det självfallet, men sen är det mycket som annorlunda självfallet när det politiska ledarskapet. Vad jag tycker är viktigt, det gäller väl i näringslivet också i och för sig, det är att ha det, mitt i det korta som är, som vi säger, dimmigt och osäkert, så gäller det att ha det långa perspektivet. Vart är man på väg? Mm. Vad är det man vill? Mm. Ett företag måste ju ha en affärsidé även i en situation där marknaden och konkurrenter och kunder ser stökigt ut. Men du måste ha den långsiktiga idén och visionen. Så att ju stökigare det är kortsiktigt, ju viktigare tror jag det är att ha det långa perspektivet i det man försöker göra. Det håller jag med, men det är det som är typiskt för det här med dimman är just det här. Men annars måste du ju vara väldigt tydlig på vad som gäller, vad är det som är viktigt. Mm. Man måste vara väldigt sympatisk och empatisk med dina anställda. Och du måste bygga en förändringsplan, hanteringsklimat. Jag är den överlägset minst intelligenta i det här rummet nu och jag tycker om enkla saker. Mottagarens uppfattning av ett budskap baseras enbart till 10% på det som sägs. 90% av hur budskapet uppfattas beror på hur det förmedlas. Just det, hur man säger saker och ting, eftersom det sägs så väldigt mycket och kommuniceras så väldigt mycket nu hela tiden. Vad tänker du kring det här resonemanget? Ja, boken tar ju upp ett antal bra historiska exempel. Ja, men ledaren är ju föredöme, va? Och det finns historiska exempel, finns till exempel Karl den 12:e vid Hillwortsyn. Han gick liksom framåt och då visste alla att det är dit vi ska gå. Han var det som militärteoretikern Clausewitz kallar schwerpunkt, va? Det är där det sker. Ledaren sätter agendan på det som sker. Hans närvaro var det tydliga exempel på att ja, det är där det ska hända. Han är där. Det är precis samma sak som när vi föräldrar säger till våra barn: ni ska inte sitta och hålla på med era mobiler. Så står vi själva hela tiden och håller vi på med mobilerna. Det går inte så bra. Det går inte så bra. Nej. Nej. Oj, vad mycket erfarenhet vi har det där från Carl Bildt. Jag har hört talas om det. Spännande att läsa om ledarskap i osäkra tider av dig, Nils Bildt. Tack så mycket för att ni kom hit på det. Tusen tack.